Okay, action button, left mouse. Okay. Visitation room. Så det här är ett sjukhus? Ja, det kanske är, ja. Vad tycker du? Ja, upp för trappan. Det känns som att de kommer hoppa fram. Ja, det låter så på musiken. Oh. Boss says not to go near Merle's coffin. Why won't the grave digger bury it? Anyway, it's not like what Boss says is true. I mean, the dead can't really talk, can they? No. Kom igen. Bara ett spel. Vad gör du? Slår upp den. Åh! En walkie-talkie. Tror du det? Baby monitor. Baby monitor. Det är väldigt svårt att bygga på en mindmap i huvudet och layouten på det stället, för det är fan... It's big! Japp. Yep. Okej, okay, nu händer det. Så han go downstairs. Go downstairs. Mm. Chapel. Jag vill inte in i den jäkla chapel. Ja, men det var där hon är. Det gick inte. Alltså, är det mer downstairs? Alltså, är det ner källare downstairs? Kanske. Bulle. Här har jag missat den. Ja, där. Here we go. Men varför ska det vara en labyrint? Jag tror att det här är någon form av mental sjukhus som det brukar vara. Ja, ser så ut. Okej. Eyes don't look her in the eyes. Her eyes. Vänta, se. Don't look her in the eyes. Okay. Mm. Där är någon. The baby monitor. Okay, ja. Oh. Oh. The baby monitor is down here. This is weird. I'm not sure I want to be here anymore. Something feels wrong. Don't say. Okay, det verkar creepy som fan. Det är fel. Vad är det som rör sig där bakom? Tror du en nyckel, eller? Nej. Är det en glitch? Det är ett finger. Ja, det är någonting i dig kistan. Okej. Okay. Okay. När vi går härifrån kommer det poppa upp. Ja, ah, fan. Alltså, det är så att man vågar inte dricka kaffe, man vågar inte äta bulle. Så det är till vänster nu ligger loppen. Nej. Okej, nej, där var kistan. Oh, okay. What's going on? What's going on here? I mean the candles. What candles?
Okay. Chapel. Chapel. Ah, fuck. Don't look her in the eyes! He looked her in the eyes. We're dead. Yes, we're dead. Okay. Okej. Okay. Det var lite obehagligt faktiskt. Nej, det är från början. Det är från början? Mm. Sen har ni om scores, så det finns ju olika sätt att få scores, antar jag. Det var ett val typ, att man ska komma nära utan att dö. Mhm. Bra idé. Då har vi den, ja. Men då får du gå nu, helt enkelt. Ja. Go get some beer! Jag vet inte om jag vill. Jag vet inte om jag vill. Jag vet inte om... Du får blunda där uppe om du. Okej, jag kommer. Vad är han? Du måste gå in till, mot trappen lite först och sen vända dig om. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Jag tittar inte någonstans. Score 62. Woohoo! Woo! Tjena. Stäng dörren! Eller jag vet inte. Okej. Okay. Alltså, hon kommer jaga henne hela tiden. Åh! Men vart är hon då? Okej, okay, hon är nära. Vad fan ska man då? Han gick förbi en på något vis, jag vet inte hur det gick. Usch! Vadå, är det här man på ständig flykt? Det är kanske bara där det handlar om, det där är hela spelet. Det känns nästan som det, eller hur? Det är inte roligt. Jag tror inte jag kan göra det här, Robert. Prova. Ah. Så in. Okej. What's going on? Where did you go? Oh, nu kommer det här. The moment of truth. Ja, nu är det där nu igen. Du är ganska lugnt där, så jag vet inte. Oj, ja, då kommer det här. Ja, så runnar du. En till. Åt samma håll, alltså.
Rakt fram. Ja. Jag ser inte vad det är alls. Nu är det i början, så du måste gå runt där. Hon kommer där. Åh, duktig! Nyckeln! Ja, du är bra! Det kliar. Är det jag ska? Okay. Och även om det är något mer här nu. Don't know where to keep Myrtle in her coffin. For good is to lock it. Thought I locked it before, but someone else must have unlocked it. Either. Okej, så med den här nyckeln ska man låsa. There is a key in here. It's labeled Myrtle. Is she in there? I should lock it. Probably. So you keep her from the inside, it's labeled over. There. She's probably in there, yes? Fuck you. Vad händer nu? What? Jag inte göra någonting. Okej. Okay. Oh. Så går inte. Ah, tänkte jag inte på att använda space där. Åh, oh, stämde. Ja, nu kör vi. Jävla skitspel. Jävla Merlin. Runt. Alltså, ned igen. Robert. Ja, och sen två. En. Två. Vänta, ja men du. Jag vet ju inte vart jag är heller. Ja, men alltså grejen är. Vi. Room 1. Nu eller? Close the fucking door. Tack. Okej. Okay. Den där nya dörren. Det var någonting. En lapp där. En lapp. Men jag kunde bara öppna ett lås med den nyckeln, så jag behöver en nyckel till. Det var spöke. Yep. Fucking freaky ghost. Alltså jag bryr mig noll om skor nu. Ner dit går jag fan inte igen i alla fall. Nej. Vad ska man följa spöket kanske? För det gjorde jag ju. Mitt rum. Game saved. Woo! Ja, då spelar vi klart det här spelet, tror jag, känns som. Ja.